Vad är det? Vadå? Men du lät så här, oh, tungt. Det var inget strunt i det. Okej. Det är inte så stort det här pusslet. Nej, det är säkert 500 bitar som det står på kartongen. Och sen så har jag faktiskt för mig att det var någon som sa så här att vi kan väl börja med ett ganska litet pussel så vi orkar pussla klart det. Ja. Det var inte jag som sa det. Nej, jag vet. Det är lite avkopplande det här. Rogivande. Och jag känner mig till mig lite konstnärlig nu när jag nästan har pusslat klart den här fantastiskt pussiga munnen. Jag har inte haft en tanke på vare sig tv eller dator. Det saknas bitar. Hur vet du det? Ja, men här. Den här, det måste ju finnas en röd kantbit, men det finns ingen röd kantbit. Ja, men det är kanske inte mer vad man kan förvänta sig av ett loppispussel. Men det, vi kan ju fortsätta. Se hur långt vi kommer. Det är ju liksom en process. Det är ju inte vårt fel att det fattas bitar. Eller har du kollat golvet överhuvudtaget? Vad ska du göra nu då? Något vettigt. Men vad är det? Vad är vettigt? Kan inte du... Hallå? Berätta för mig vad som är vettigt. Det här och, men hon sa ingenting. Och men vad ska jag göra då liksom? Ifall inte hon säger någonting. Vad ska jag prata med dig? Ja. Vad sa jag då? Du pratade om ditt jobb. Du sa att det var någon som hade sagt, någon som hade varit dum, gjort något dumt. Eller så var du korkad. Eller du blev i alla fall irriterad på. Ja, du lyssnar inte. Vad heter det? Jag bryr mig inte. Kräver lite koncentration i alla fall och hacka en sån här jäkla massa lök och... Ja, jäkla massa lök. Och då är det för mycket. Alltså Stefan, bara för att vi köper en påse lök så betyder inte det att du behöver hacka upp hela påsen. Vi går efter ett recept. Ja, jag okej, då förstår jag. Och så hackar så gör jag med så för mycket lök. För receptet och det, vi måste ju rädda det här nu på något sätt. Vi måste göra det bort med för mycket du? Lök. Du behöver ju inte hälla ut löken. Spelar roll, alltså gul lök har vi till med vi råd att köpa. Vad är du arg nu? Du, jag skulle vilja se på dig att du blir arg. Konstig önskan. Jag är inte arg och jag ber så himla mycket om ursäkt. Om jag har förstört din kväll, ditt recept. Min lök. Ska du beställa indis nu eller? Gammal tror jag är egentligen. Ja, men det vore typiskt dig. Sushi vore typiskt mig. Proppmöt. Det här har du gjort väldigt bra. Utan mig. Eller tack vare det. Och det, jag måste ju säga att det är ett jättebra recept. Fast. Hade kunnat vara lite mer lök, kanske? Det hade inte skadat någon, eller hur? Lite mer lök. Vadå? Nej. Jag vill säga. Facebook? Ja. Varför? Ja, men varför inte? Ja, men vadå? Jag har nytt jobb och nya jobbarkompisar och alla är med på Facebook. Och de bara tjatar. Så, gå med på Facebook. Så gick jag med på Facebook. Jag var inget med det. Och jag har inte pratat med dig om det, för du är så löjligt mycket emot det. Jag orkar inte diskutera det med dig. Jag har ingen behov av att diskutera det. Det enda jag vill är att du inte lägger upp massa så här baddräktsbilder på mig när jag står och badar och skriver man så här uppdateringar om vad jag har gjort eller vad jag inte har gjort och du vet allt sånt som hamnar på internet i stammen där.
Jag tänker bjuda hem dem i alla fall. Och då alla dina Facebook-kompisar, hur många är det? Nej. Mina jobbarkompisar. Oh, ja. Men det är väl jättebra nu. Det var jättelänge sedan vi hade party. Lite fest. Fast alltså, jag tänkte bara mina nya jobbarkompisar. Och inte jag. Jag är utkörd. Fast du sa att du skulle ut med Anders på lördag. Ja, det kanske jag sa. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, men vi har planerat massor med saker som inte har blivit av. Men det är helt okej, för att jag får gå på operan annars. På operan? Ja, på operan sitter du. Men då är du så här offer. Nej, inte alls. Jag längtar jättemycket efter att gå på operan och döda 3-4 timmar och kolla på någon show där. Eller så. Ja, du får ju säga till om du behöver hjälp med något. Hacka lök. Ja, precis. Det är jag bra på. Hacka löken. Hur vet du att jag är på Facebook förresten? Det var en kollega på jobbet. Som man inte har träffat, men han vet vem du är i alla fall. Och han hittade dig där. Och så undrar han varför inte jag är med på Facebook. Och då frågar jag honom, ja, vad, har du glömt ur en dörr eller? Han känner inte mig så bra. Och han är lite så här. Och inte du är på Facebook? Hur går? Facebook är så himla bra, socialt, man träffar folk. Man har kontakt med kusiner man inte har sett på 100 år. Nej, så jävla jobbig. Vad fan säger du? Här är en klubba i mun. Vad ses vi? Klubba? Hur fan gammal är du egentligen? Ja. När ska vi ses? Ska vi äta på en gång eller? Det är kanske lika bra, för annars blir bara massa skräpmat på vägen hem. Så. Jag kommer ihåg den där jävla kebaben. Fy fan. Fy fan vad äckligt alltså. Fem jävla kebaben på påse. Fan, jag väcker mig inte i sommaren alltså. Det luktar så jävla äckligt. Ska vi inte ses på det där kebabstället på en gång då? Och så har vi det överstakat. Ha? Jag var skitsugen på kebabet plötsligt. Jag vet inte varför. Nej, men vi köper det. Fan, vi syns där. Bye bye pussy. Bye bye. Alltså det är bra. Jag ska hem mina jobbarkompisar på middag ikväll. Och de nya? Jag tänkte bjuda på zucchinisoppa, tänkte jag. Jaha. Vadå? Är det fel? Vadå? Är det billigt? Men vad är det med dig? Jag vet inte. Jag blev så osäker bara. Men hallå, du bjuder väl på vad du vill? Vadå, tror du att de kommer klaga? Nej, men det tror jag inte. Du vet att om du skulle bjuda mig på grönsakssoppa, då skulle jag inte komma. Nej, men det vet jag. Men då så, du tror att det här är grönsakssoppsmänniskor. Du har säkert rätt. Ja, nej, vi får köra på det. Ja, jag har en present till dig. Eller två. Varför det? Eller varför får jag en present överhuvudtaget? Sena födelsedagspresenter. Mm. De är begagnade. Second hand. Shit! Du ger mig sånt här magasin med såna här fantastiska artiklar som man kan läsa och förkovra sig och bli mer intelligent och så. Och fantastiska bröst. Är det det också? Vad har vi då? Jag hittade faktiskt en hel låda på Skärholmen för 300 spänn på från 60-90-talet. Titta på omslaget, så om känner igen den där tjejen. Nu ska vi kanske behöva lite läsglasögon för det här. Om man säger så här. Bibi. Oj, shit, är det Christer Svansson? Ja. Nej, men jävlar. Alltså, jag, fan, det måste vara 15 år sedan jag såg Deadly Friend senast. Mm.
världens snyggaste tonåring. Nu ska vi se. Hon har blivit hej och hej på dig. Ja, jag vet inte vad man ska säga riktigt. Ja. Men jo, det vet jag. För här är, den är väldigt mycket vintage den här tidningen. Här är två sidor. Två sidor sitter ihop här. Vet du vad det är här emellan? Smakade maten bra? Ja, det var jättegott, tack. Det var supersmarrigt. Vi kan ta två staropramen till. Det fixar vi. Ja. Ja, men en till här. Nej, men sluta! Fy fan, tack så jäkla mycket. Vad häftigt. Det där är absolut det bästa. Liksom, ung genikille får ett flickvän med robotchip inne på Peter Skandals soundtracket. På 80-talet som jag har hört. Det här, då kan jag snacka om Scream och Hills Have Eyes och Elm Street. Men för mig, absolut. Så är det här Wes Cravens bästa. Absolut. Jag tror faktiskt att det var den enda filmen som jag grät till när jag var i tonåren. Du vet på slutet. När de är i den här gränden. Mm. Och han liksom försöker lugna ner henne. För hon har tagit koll på massa folk. Och så polisen är där också. Han bara, lägg av nu. Och hon är liksom här. Hon vet inte vad hon ska ta vägen. Mm. Och han bara, kom till mig. Det är lugnt. Så här. Hon bara, okej, jag gör det. Och sen så såg hon hur poliserna höjde sina pickadoller. Och man såg hennes leende blekna långsamt. Och de bara sköt henne. Det var fjärligt tycker jag. Då började jag grina. Den och odöda poeters sällskap menar du? Ja, för att på döda poeters sällskap, då var det ju faktiskt du som grina. Det var det. Asså? Ja, oh captain, my captain! Ja. Och du bara, det är min allergi! Snyggt jävla omslag, kunde jag omslag. Det ser så här lite italienskt ut, så. Ja, absolut. Jo, men lite Argento. Ja. Eller hur? Argento tidigt 80-tal. Man ska inte komma först och man ska inte komma sist. Huvudsaken är att man dyker upp överhuvudtaget. Ja. Eller att man har en väldigt bra anledning att inte dyka upp. Jag har med mig en liten present till dig. Ja, tack. Det hade du inte behövt. Jo, man tackar mig för något som är dina. Säger man sådär egentligen? Jag hade direkt sagt tack bara. Oj. Jaha. Det är en orgasmatron. Jaha. Det är jätteavslappnande. Det är som massage. Okej. Okay. Ja, vad fint. Tack. Kul. Hänger vi där så länge då? Men kom in. Ja. Kom in. Ja, så här bor vi. Gud, vilken jättefin och mysig lägenhet. Verkligen. Du, jag vill bara säga att jag är så himla glad att du har börjat jobba hos oss. Det är så skönt att få någon som är erfaren. De andra tjejerna, de är ju jättegulliga, men de har ingen erfarenhet. Det är skönt att få in någon som har rutin, så det händer någonting. Vad kul! Så vilken fin uppfattning du har fått av mig på så kort tid. Jag är bra på att läsa folk. Det är liksom lite min grej. Och du, jag tog med mig mitt eget vin. För jag dricker bara ekologiskt. Och jag kände inte att du skulle bli tvungen att köpa det åt mig. Och jag som inte har ekologisk sprit i välkomstdrinken. Sorry. Det ordnar sig. Tackar. När jag säger att du är erfaren så menar jag inte att du är gammal eller så. Nej. Det tänkte jag inte heller. Jag vet bara att du var yngst på din förra arbetsplats. Ja, det stämmer. Eller jag har jobbat yngre förut. Men när jag slutade, då var jag yngst. Du tror inte det kommer kännas konstigt eller så då, att liksom vara hos oss? Att vara äldst menar du? Mm. Nej, det tror jag inte. Eller ja, om inte du tänker påminna mig om det hela tiden såklart. Mm. Och du då? Hur kommer det kännas att inte vara äldst? Jag är ju bara några år äldre än de andra tjejerna så det känns inte konstigt. Så. Jag vet vad, det är ju lite mystiskt.
så att man flyttar närmare varandra så innebär det att man ser speciellt mycket ofta. Nej, det blir liksom jättemycket mer koll på tanken. Nej, precis. Tidigare var det lite mer panik. Alltså, fan, vi måste ses nu. Det var i nödvändighet. Och nu blir det inte lika ofta. Och det är ju för fan, vi har ju till och med samma dagsrytm för första gången någonsin. Så att... Vi vet ju att vi har varandra på oss och spelar ingen roll. Precis. Du, vi ska gå av i nästa hållplats. Ja, faktiskt där. Nej, jag vet inte. Öl, kanske? Ja, åt en annan. Ja. Alltså jag hoppas det inte trilla upp, men jag tycker faktiskt att alla ska hjälpa till med maten. Det finns ju, alltså det är så tråkigt att en person ska behöva fixa med allt hela kvällen och sådär. Gud, aldrig min mamma, och det är bara onödigt. Alltså det är ingen fara faktiskt, för att det är soppa och den är i princip färdig. Så, helt färdig. Men jag har min granatäpple med lite persilja som man kan dekorera med. Det är ju så fräscht och tänkte att det piffar upp lite. Det är inte klokt, vad pysslig du är. Någon måste ju vara det också. Som är riktigt lite mattant. Men det kommer knastra en hel del i tänderna. Fast tycker man inte om det så är det bara att peta bort det. Ja, eller så lägger vi det på ett fat bredvid. Ja, så kan man ju också göra. Alltså du har säkert redan förstått att jag är väldigt intresserad av matlagning. Och... Själv är jag intresserad av att äta mat. Men ska jag gå och lägga upp det? Mm, jag tror att det finns på bänken i köket, det som du behöver. Alltså, jag hatar ju det knastra i tänderna. Men jag vill inte förstöra hennes entusiasm. Nej, men vem har sagt att hon ska komma hit och laga mat? Som sagt, nu tycker inte jag vi ska tafsa på hennes entusiasm. Nej, men hon dricker inte alls. Hon vill helst inte att jag ska dricka heller. Fast det skiter jag uppenbarligen i. Men det är bara så jävla tråkigt. Men Sanna då? Sen Mexiko-fiestan. Den tequila. Tequila! Ja, den här tequila. Jag fick ju för fan bära ut den till taxin. Jag fick bära ut den till taxin och in i vårat hem. I stort sett. Det är ju inte. Men det var inte jag som hällde i henne den där tequila. Nej, för det var fan hon själv som gjorde det. Ja, det var fan hon själv som gjorde det. Och jag tycker inte att det är riktigt rättvist att jag ska behöva få dåligt samvete när jag liksom vill ha ett glas vin till. Varsågod. Baston, här. Tack så mycket. Nej, det ska du fan ha. Tjing. Ja. Man kan skylla på tequila, men det är på något sätt. Det är när folk börjar bli gamla. Ja. Så det är och bittra. Gamla och bittra, då skyller man på tequila. Så jävla löjligt. Så du ska gifta dig? Vi har inte bestämt oss. Varför det? Varför vi ska gifta oss? Ja, vi älskar varandra. Alltså, varför har ni inte bestämt er? För att de är efterblivna. De har ju inte ens förlovat sig. Alltså, vi har egentligen inte bestämt tid och platsen. Och det är inte jag som fantiserar med ett drömbröllop. Låt mig gissa. Söderstadion. Ja, du vet att han är bajare. Mm, jo, jag hörde det. Men du, det är ju jätteromantiskt ju. Ja, det är som att han vill gifta sig både med dig och fotbollsföreningen. Han älskar oss lika mycket. Men faktiskt, i rättvisans namn så tycker jag att du ska föreslå kanalplan istället. Där damerna spelar. Ja, det kanske jag kan göra. Jag förstår mig inte på sån här fotbollsfanatism. Så du skulle inte vilja dela din pojkvän med en fotbollsförening? Nej, och Johannes är inte ett dugg intresserad av sport. Tack och gud. Ja, jag tycker ändå att det finns en trygghet i det här med sånt här starkt sportintresse. Då vet man ju ändå att de får ut sina känslor någonstans. Hej. Oh. Hur är det? Ligg inte där och drunkna nu bara. Men så här är det ju, vi har haft en relation i 20 år. Kanske mer, eller hur? Ifall är det helt sinnessjukt. Men då skulle man kunna säga att under den perioden så har jag har ju tagit hand om det en del. Och det är liksom, det är inte att jag sitter och bitchar och gnäller här. Utan det bara är så, och jag har ju gjort det med glädje också. Kan man säga det? Eller är det bara... Nej, det kan man väl säga. Jag har tagit hand om mina demoner. Du är i alla fall bättre vän med dem. Du menar att jag var nöjd förut? Eller? Det är klart att du inte var. Jag uppmuntrar dig till att överleva lite längre. Eller? Mm. Annars skulle jag fått det ganska tråkigt.
Nej, absolut. Alltså, det är nästan så jag vill säga upp i en skål. För att det känns så... Det känns så otroligt skönt att du mår så pass bra. Men det är ju fortfarande lite ovanligt att inte behöva oroa sig för dig. Känns ja, men tack så mycket. Men nu tycker jag att vi tar en skål för att... Nu är det kanske min tur att vara den goda vännen. Nej. Och faktiskt ta om det lite grann och lyssna lite grann och slänga in ett par goda råd. Absolut. Det ser som det. Absolut. Det tycker jag låter bra. Skål. Men... Det är inte så att det är någonting... Alltså jag har inga problem att ta upp just nu, tyvärr. Även om jag skulle jättegärna vilja ha råd. Det är bara det att jag har helt plötsligt vänt blicken mot mig själv. Mot mitt egna liv. Och det känns som att det var jättelänge sedan jag gjorde det. Jag kanske aldrig har gjort det. Det är ju lite konstigt. Är det något speciellt du grubblar på? Inget speciellt. Förutom att vi börjar bli gamla. Så är det. Det kan man ju grubbla. Du börjar grubbla över att bli gammal. Nej, att vi börjar... Åldersgrubbel. Nej, vi börjar bli gamla. Det är ju liksom... Ja, du kan väl se så här. Bli vän med din ålder. Ja. Du måste börja tycka om din ålder. Okej. Du ligger med din ålder. Slicka. Smek den och få den känna sig uppskattad. Och bli gammal. Det är det som behövs för att det här ska bli, att det blir ett lyckat åldrande. Ja, faktiskt. Ligg med din ålder. Smek din ålder. Först smek den och sen ligg med den. Man får inte hoppa över smekandet, eller hur? Nej. Nej. Och viktigast är att den känner sig uppskattad efteråt. Min pojkvän, han tror att han kan bli erbjuden ett jobb i Mexiko. Tänk bara på att du har 3 månaders uppsägningstid. Men jag tänker inte sluta. I så fall blir det ju ett projektarbete. Mhm. Och hur länge kommer det på bara? Ett halvår. Men Mexiko? Mm. Vill du bo där? Ja, jag tänker inte släppa iväg honom själv. Nej, det kan man ju förstå. Vadå? Nej, jag menar bara att din pojkvän gör ju lite tokiga grejer. Och då som att han är portad ifrån Skansen då? Jag hoppas han inte gjort något med djuren. Nej. Du har varit med ett utav de gamla husen. Det finns massa gamla hus i Mexiko. Jag har en kompis som är portad från Grönan. Okej. Okay. Alltså han hade tagit något knark och så skulle han gå in i lustiga huset. Och när han är där inne, ja men då får han ju tokpanik. Så han ramlar och bryter handen. Han ringer till Stefan och bara, åh, du måste komma och hjälpa mig. Så här. Så Stefan kommer dit och börjar hjälpa honom och de ska ut och de kommer nästan ut. Och då kommer vakterna. Och de tror ju att Stefan också är hög. Han hade kanske druckit några öl, men ja, det köpte ju inte de. Så de ringer polisen och ja, det var helt hysteriskt. Helt men sjukt. Hur är det med din man nu då? Var han bättre? Ja, han är på krogen med Stefan ikväll. Oj. Då måste du vara lite orolig. Ja, nej, det är lugnt. Det var så länge sedan. De är gamla män nu. Ja, fast lite orolig kan man väl vara. Men jag är verkligen inte orolig. Fast du skickar massa sms under kvällen. Är inte det för att hålla koll då? Nej, alltså det är mer så här våran grej. Att vi skickar sms när vi är ifrån varandra. Ja, men vad man gör och vart man ska och om det är någon som har fula kläder på sig, om man har käkat någonting, ja, sådär. Mm. Du försöker hålla koll på dem. Ja, fast... Ja, men jag ser inte riktigt så ändå, för att det spelar liksom ingen roll. Han kan ju ligga i någon säng och skriva att han är på bibelmöte. Har jag sagt att Johannes håller i bibelmöten? Nej. Ja, kul. Men, nej alltså, det var ju något som jag hittade på. Så där. Men, ja, nej, jag tror att maten är klar nu faktiskt. Vi kan väl gå och ta lite. Mm. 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 Och då måste du hem eller? Nej, vad är det för jävla fråga? Hon håller på att fibbla med den där mobilen hela tiden. Ja. Ja, men det är hon har koll på det, eller hur? Nej, hon vill ju bara ge små uppdateringar om vad fan, om vi har sett något roligt eller något sånt. Ja.
Har vi sett något roligt? Vad är det som är roligt nu då? Nej, men det är inget speciellt. Det är inte hon nu i alla fall. Vad menar du? Det är Simon. Asså? Ja. Vad vill han då? Han undrar var vi är någonstans. Men låt han komma då. Fan, det var ju ett tag sedan. Du kommer inte riktigt ihåg hur han var senaste gången vi var ute, eller hur? Du har liksom glömt bort det. Ja, men det var ju länge sedan. Han måste ha landat nu. Det är vad du tror. Alltså jag tycker det är askulligt med sådana där sms. Sådana här, nu tar jag en öl till, pussgumman i sin natt. Eller typ när, ja nu spelar de här låten men jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag är så jävla dålig på sånt här. Alltså. Eller den här klassiken, typ såhär, och nu får jag käka chili så nu får jag ju sova på soffan. Men jag har nästan druckit upp min flaska vin. Ja, men jag har en hel dunk. Det är ju bara att ta ifrån det. Du kanske vill ha lite bättre? Ja, nej det är bra tack. Okej Simon, det finns regler, riktiga regler som man ska ta på allvar. Det säger de. Handlar om Maria, jag behöver inte prata med henne. Nej, du säger det nu, men så ska du dricka upp den här lilla puttefnaska ölen. Och sen så kommer du vilja prata om Maria. Du kommer börja gråta. Det kommer du göra. Och sen så kommer du börja sjunga White Snake-sånger. Och du, det är inte tillåtet tycker jag. Med eller utan gråt? Inga Whitesnake-sånger. Jag har inte en endaste gång. Och faktiskt... Okej, en gång lite och en gång ännu mindre. Fortfarande förbjudet! Fan, jag kommer ha Whitesnake-låter ut den här kvällen. Ni får säga till om jag börjar bli för brusad. Har du pratat med Maria? Försökt. Hon vill inte prata med dig. Nej, det verkar inte så. Konstigt. Du vet varför. Nu tycker jag ni är lite... Nu tycker jag ni är lite okänsliga. Vadå mot dig? Men vänta, du fick väl som du ville? Så kanske det precis inte. Men vänta här, vänta lite mer. Du var 18 år. Och begav dig iväg till Arvika-festivalen och där blir du kär i din tjejkompis Maria, right? Sen går det 12 år och då först så kan du berätta för henne om dina känslor. Ja. Ja. Du verkar för jävla lycklig tillsammans. Ja, och så tar det en liten tid och så låter det som att ni ska flytta ihop. Och så blir för färg på tapeten och alltihop och lalala. Och sen bara så tar det stopp. Och då är det faktiskt du som backar. Det var det som jag drömmer med dig så jävla många år. Så att du varken kan eller vill ge upp den drömmen för den riktiga personen. Okej, så kanske det är. Men... Okej, det här är mina val. Jag vet att de är lite konstiga, men jag står för dem. Jag var inte redo att flytta ihop. Sen kanske inte jag var så bra på att uttrycka det. Jag vet vad du är redo för. Du är redo för lite alkohol och brutal terapi. Det blir det. Alkohol och brutal terapi. Ingen white snake. Inte ens purple med covering. Ingen burn. Hey. Vad tycker ni är det roligaste, tråkigaste och svåraste med att jobba inom barnomsorgen? Nej, hallå. Inget jobbprat nu. Vi är lediga. Men jag är bara nyfiken. Alltså jag älskar barnen. Men sen så tycker jag det är så himla svårt att hinna med allt. Alltså skriva och föräldrar och allt sånt där man ska prata med. Och sen så tycker jag det är så himla tråkigt att man inte får den respekt man förtjänar. Och från vem då tänker du? Ja, alltså från alla. Jag tycker det är trist. Mm. Fast alltså egentligen. Tog du det här jobbet för att få respekt? Nej, men... Jag tycker ändå det är ett så pass viktigt jobb att man borde få respekt. Alltså jag håller med. Helt och fullt. Jag tycker man borde få samma respekt som läkare. Ja, kanske inte som en hjärnkirurg då. Ja, fast varför inte? Det tycker jag. Skål för det. Skål för att få mer respekt till oss. Skål. Okej, mamma. Va? Du tappar någonting. Jag köper mer. Eller vad då? Nej, du hittar någonting. Är det ditt? Tack så mycket. Känns som man skulle kunna säga en massa roligt om en man med en pusselbit i fickan.
Jag är fan helt kass på kemi. Om det gör du något med mannen på sig bit i plånboken. Jag köper mer. En man går in på en dörr. Jo, en man går in på en dörr. Går fram till bartender och ska betala. Och så. Det här är en delbetalning. Och så är det pusselbiten. Så. Han betalar med pusselbiten och så är det en del. Hur länge har ni bott här? Ja, först bodde vi här i 4 år på andrahandskontrakt. Och sen flyttade vi till Kansa. Och sen bodde vi en kortis i Bandhagen. Och sen fick vi chansen att komma tillbaka hit på ett förstahandskontrakt då. Så då gjorde vi det. Och så var det bostadsrätter kanske något år senare. Så. Det blev väl 15 år sedan vi flyttade hit första gången. 15 år sedan? Ja. Shit, det är helt sjukt. Ja, visst är det. Alltså för 15 år sedan, då gick jag på lågstadiet, det som ligger här uppe. Wow. Ja, tänk. Där var jag uppe och alltså, hoppade hopprep och grejer. Och du var här nere redan och levde ditt liv. Liksom. Ja, det är helt otroligt. Ah, shit. Men nu har jag hunnit fattig. Ja, det har du gjort minsann. Fast du har lämnat såsen, eller hur? Jag är klar med såsen. Ja, fan, hur ska du kunna jobba med mig nu? Du kommer ju se mig som en liten flicka. Jag kommer ju inte att behandla dig som en liten flicka heller. Jo, det kommer du. Men det är det hon vill, eller hur? Du är ju en Peter Pan-flicka. Ja. Eller kanske Pippi, kanske. Pippi Långstrump. Alltså, jag älskar Pippi. Mm. Det är, alltså hon min idol, skulle man kunna säga. Det är ett nytt roll, kan man säga. Jag lyssnar att han har Stefans problem istället för tvärtom. Men nu är det bara så att han är lite arbetslös för att jag har inga problem. Jag förstår. Du har börjat grubbla mer nu på ditt eget liv istället för över Anders. Ja, precis så är det, Oprah. Precis så, du har så rätt. Några av världens största tänkare spenderar en jävla massa tid och grund över sina liv. Jag med. Så du menar att han håller på att bli som dem? Eller som dig? Fan, fan, jag håller på med alla mobiler. Vill ni hänga med på en grej? Nej, vi har det bra som vi har det. Men åh, går det. Jag vill att ni följer med alltså. Men vi vill inte det. Vi trivs bra här. Vi kör mot skogen. Det kommer finnas... Under min korkek, tänkte jag säga. Under korkek. Det kommer finnas massa vin och grejer. Massa fin vin. Men vad fan tror du vi inte har råd med fin vin? Tror du vi är någon jävla luffare eller? Ja, eller tror du vi är någon luffare eller? Eller tror du att vi är någon jävla luffare eller? Ja, men hörni, ni... Tror du vi inte har råd med det? I alla fall. Ni är pantar på en burkar. Ni vet Pelle C. Ja, vad är det bästa, tror du? Han tycker inte om mig. Han tycker inte om någon. Jag kallar honom för Lars Winnerbäck, en gång han blev helt jävla tokig. I alla fall. Ni vet att han körde varje söndag på Big Ben. Ja. Grejen är att de har ställt in hans söndagsspelningar. Jo, och inte nog med det, de har ställt in alla trubadurspelningar. Nej. Och det verkar sprida sig över hela stan. Kanske över hela landet. Nej, det är sant. Men du menar att det är som en komplott? Ja, typ. Det är det som förintar trubadurerna? Ja, typ. Och du har på maken. Yes. Oh, yes. Men kan du säga vad vi ska istället? Det är så här. Pelle C har dragit ihop en massa folk hemma i sin lägenhet. De ska ha en fest. Prata igenom det här och se om de ska genomföra någon slags protester. Du menar att vi ska till en fest med alltså, deppiga trubadurer och rövig? Det är till och med så här. Det är motståndsrörelsen mot komplotten mot... Trubadurerna. Det kommer säkert spela sen någon låt. Men då undrar jag, varför sitter vi här? Om vi nu kan åka dit och föra en låt och se de här. Jag tycker vi dricker ur nu. Vi kan inte missa det här
tillfälle. Jag tycker det låter som en underbar grej. Absolut. Underbar grej. Vi kraschar ett party igen. Som förr. Men vet du vad, Simon. Du var faktiskt inte med och kraschade några partyn. Du hade partyn, eller vad man ska kalla det för, som vi kraschade. Ja, får jag väl följa med nu då och krascha? Måste det lät ju för sig redan som du hade en inbjudan. Du gjorde ju sms-et. Det måste jag vara en inbjudan, eller? Eller stod det såhär, Simon, det finns ett party och kraschar. Okej. Ja, du är inbjuden. Ja, vad bra. Men ni hänger med då. Fast det är bra, för då kanske vi blir insläppta. Det är lättare att krascha då. Nej, för fan, vi dricker ur det här. Och så måste vi gå på toaletten. Men vad ska vi? Vi får ta en taxi. Men vad fan? Det är inte så långt. Men vänta nu. Va? Man måste inte gå och leta efter taxis här. Vi är fan i Stockholm ju. Avkopplingen. Det ger en så himla perfekt kick. Jag kan ingenting om sånt där. Vad är favoritspelet? Alltså det beror på vad det är för dag. Men jag blir nöjd om jag får skjuta några nazister eller zombies. Nazist-zombies. Men det är sin jag skönt att man får nörda och överprovningar och knäcka ett spel. Skjuta alla nazisterna. Woohoo! Men. Ja. Det finns inget som kan slå den här eller? Vad heter den? Duggeslager. Det finns på systemet. Skulle du ens vara intresserad av det om det inte var så att din kille var som expert? Vad då menar du att jag inte är självlärd? Det är ju inte direkt med ett gäng tjejer som du har börjat dricka. Men alltså, så du menar att kvinnor måste lära sig att dricka öl? Nej, men helt plötsligt så är du en sån superexpert på öl. Då vill jag lära dig allt jag kan. Vad är din passion i livet? Att jobba med barn vid förskolan. Mitt yrkeskunnande. Precis vad jag sa. Mm. Eller ja, du sa ju att du ville få uppskattning för det du gjorde. Jag känner så här att om inte folk har vett att uppskatta mig, då är det deras problem. Ja, med mig så menar jag mitt arbete. Eller, nej, jag menar mig. Punkt. Alltså, du är så jävla tuff. Sen så skulle jag vilja utbringa en skål för att vi kommer ha det så jävla bra tillsammans. Jag tror verkligen det. Hur länge har ni varit tillsammans? Ända sedan hon gick på lågstadiet där nere. Typ 15 år. Men, vem räknar? Det är så imponerande. På så många vis. Ja, Jocke och jag, vi har ju varit tillsammans i 2 år. Det känns redan som vi har hunnit med så sjukt mycket. Och sett så otroligt mycket. Nu fattar inte hur det kommer vara när vi har varit tillsammans i 15 år. Minst en av er kommer att behöva glasögon. Men vart har ni varit då? Och rest? Mm. Det vill inte jag göra. Jag vill åka till en strand. Jag vill ha sol och strand och solstolar. Jo, jag vet det. Och då kommer jag att svettas ihjäl, det vet du. Eller dricka så mycket öl så jag svimmar. Men då kommer jag... Vem är det som flyter bort där? Ja, det är min pojkvän. Hej då. Ja, men om det är jag som ska sköta bokningen, då är det blir. Vi har varit i Berlin. Vi har varit i London. Grekland 2 gånger. Annars är vi mest för sörmländska skärgården faktiskt. Ah, seglar ni? Nej, vi brukar hänga på en ö där. Vi är ganska kassa simmare bägge 2 faktiskt. Alltså Jocke och jag, vi var med om så jävla sjuk grej när vi var i Indien. Sjuk grej i Indien låter inte som någon höjdare tycker jag. Nej, men du har redan hört det. Jag tror aldrig jag har varit vid slutet på tunnelbanelinjen en gång. Vi är mitt ute i förortsdjungeln. Alltså du bor i Hägerstensåsen. Men vi är inte där nu. Jag tycker inte om att vara ute i skogen alltså. Visst att det kan finnas råttor och sånt i en stad, men här kan ju typ dyka upp en älg när som helst. Alltså. Var? När? Nu? It's scary shit! Live animals, dude! Ja, men du är en sån här flock med mårdhundar du inte får leka med, alltså. Vi ska inte vara här ute, vi ska ju gå in. Det finns inga djur där inne, men, tror jag. Så varför står vi här då? Ge oss trubadurer! Nej, men hörru, jag tror att det här är rätt gata. Jag tror att det är här. Jag har koden, vi chansar.
Hej, det skulle vara en trubadurfest där. Pelle? Ja, för fan. Han kommer. Han kommer? Ja, det finns dricka där inne så... Okej. Okay. Ja. Okay. Jag bara gå in. Okej. Okay. Okay. Vi går in. Är du en trubadur? Ja. Vad är alla Simon, vad fan är det? Nej, men det är de kommer, de är här. Vad är det alla trubadurerna? Det är de som ringer, trubadurerna. Det finns dricka där inne, sa han. Sa han det? Ja, häng om vi nu. Så. Dricka, för fan här. Hoppas att det inte är Jonka. Nu är vi här på festen. Och ja, ja. Så är vi, ja, är vi glada. Ja, men så var du orolig att typ, hon sitter och snackar skit om dig med sina nya jobbkompisar? Nej, jag är helt säker på att hon inte nämner mig överhuvudtaget. Det här är lite ironiskt. För nu Stefan, nu tycker jag det är du som är lite patetisk. Och det borde finnas regler för det också. Nej, men nu gör inte det, för att jag behöver inte de där reglerna. Jag behöver inte förändras. Att, jag tror det är rätt bra som jag är faktiskt. Vem har sagt att du behöver förändra dig? Ja. Köp lite nya kläder. Som Olivia Newton-John i Grease. Och då blir du glad, eller? Blir du glad? Ja. Eller så är det så att du och Peter inte behöver förändra. Ni kanske bara behöver vakna upp och öppna ögonen lite grann. Och känn doften av en ny dag. Fan. Det är inget fel att säga det där. Känn doften då. Känn doften av en ny dag. Hörni, ska vi inte spotta lite? Nej, jag har inte det tyvärr. Va? Varför inte? Det är Stefan, han tycker att det ska vara på riktigt. Det ska inte vara någon trams på datorn och sådär. Nej, ingen Spotify. Ah, ja, men då får vi väl inventera er en CD-samling bara. Du menar vinylsamlingen? Va? Ja, det är sant. Old school. Ja, men vi köper det då. Fast ett problem då. Den är inlåst. Va? Litar den inte på oss? Inte på mig tydligen. Men jag kan undra varför. Och han är någon sån här som brukar ta fram och putsa dem ibland när han är lite ledsen. Ja, han är aldrig ledsen. Men har inte du någon dator då? Ja, det har jag förstås. Ja, för jag skulle kunna fixa Spotify på den. Mm. Mm. För vi vill väl dansa? Mm-hmm. Ja, när vi kör. Spotta och dansa. Go for it! Hur Petra? Jag har med lite tequila. Har du något att blanda med eller? Tequila? Ja, juiceläsk. Vadå full? Hallå? Shotta! Jo, du smakar saft. Det är säkert. Ja, shotta. Jag är Don Pedro och jag är inte full. Du är full. Nej, inte shotta. Shotta. Är det tredje? Nej, det är inte sant. Du, Maria. Inte shotta. Tequila, shot. Kom igen, vi kör. Kom igen. Din gringo. Gringo full. Uno, dos, tres. Jag är Don Pedro! Jag kräver respekt! Och nu ska du dansa med Don Pedro! Adios, amigo! Dansa med Don Pedro! Kom igen! Och vad vill du då? Hallå? Du, har du någonting att blanda tequila med? Ja, jag tror jag har. Tack. Har de klagat på maten? Nej, faktiskt inte. Att lätta eller inte lätta från marken, det är frågan. Att trilla stående kanske bara åstadkommer en skråma. Fall från hög höjd och saker kan gå sönder för evigt. Stå stadigt på båda fötter. Och gunga sakta fram och tillbaka för att lura sig själv att något händer. Kärlek är en novell. Relationer är ett lexikon i flera delar. Jag älskar dig, P. P.S. Tack för kaffe, faster. Nej. Stefan. Tänkte bara.
Jag har sagt det förut, du får ta den. Den skrevs här, den får stanna här, tycker jag. Har ni det trevligt då? Ja, absolut. Det går smärtfritt. Det är... De är unga. Nyutbildade förskolefröknar. Mm, det låter helt underbart. Ja, det är det faktiskt. Nej, men de är jättetrevliga. Du kanske är sugen på att följa med ner. Nej, det låter som du har koll på. Jag har nog det faktiskt. Ja. Ja, ja. Tack. Oroa dig inte. Allt kommer att ordna sig. Tror du det? Mm. Det tror jag. Mm. Vi ses sen. Hejdå. Simon, det blir inte en mer lyckad trubadurfest bara för att du sitter och pratar. Trubadurer har alltid funnits. Och trubadurer har nästan alltid varit en man. Mm. För att en kvinnlig trubadur skulle aldrig ställa upp och underhålla ett gäng fyllskalla som oss. Hon skulle känna sig typ felbehandlad och sånt där. Men gud, så där kan du ju inte bara generalisera om kvinnor, eller hur? Nej, men om trubadurer så går det alldeles utmärkt. Det mäktigaste en man har haft för att tjusa kvinnor är... Pengar. En stor kuk. Och känslor. Nej. Det mäktigaste en man har haft för att tjusa kvinnor... Tänk er en man med en gitarr som spelar sånger... Som kuka. Ja. Om känslor. Om vad som helst. Så vad ni menar är att någon försöker förhindra trubadurer med att utöva sin makt mot kvinnor. Exakt. Just precis så. Så är det. Men varken du eller vi spelar gitarr. Så varför ska vi bry oss om det? För våra trubadurvänner. Och jag har i hemlighet också börjat spela lite gitarr. Jag skulle kunna tänka mig det med allt det här trubadursnacket. Men du vet, då är det lite Coldplay, eller hur? Det är lite Coldplay. Jag kan inga Coldplay-låtar. Men det är Whitesnake då. Det är Whitesnake, eller hur? Here I go again on my own. Here Simon goes crying in the rain. Simon is crying in the rain. Jo! Det är precis vad Peter vill ha. En akustisk gitarr, dude. Med Olivia Newton-John kläder. Ja! För trubaduren. Ja. För trubaduren här. Skål. Skål. Skål, skål, skål. Skål. För trubaduren. Vadå? Pratar ni om stora kukar? Nej, det gör vi verkligen inte. Du, om vi börjar prata om stora kukar, då kommer vi säga till dig så att du får vara med. Då får du vara med i början på diskussionen. Eller så kan du ta och spela en låt om stora kukar så vi, när diskussionen verkligen tar fart. Jag ska bara hämta gitarren. Alltså du, jag hoppas att du inte tycker att de är jobbiga. Det blir lite mycket som man snackar ibland. Nej, det är lugnt. Det hade ju varit värre om vi bara satt och tittade på varandra, eller hur? Men Pippi Lotta där ute kommer börja prata sex snart. Ja, hon är ingen bra på det, eller? Det kan bli lite mycket. Ja, det är lugnt. Fast du kanske inte tror att jag klarar av det. Jo, det gör du säkert. Alltså, jag känner att jag måste bara säga en sak. Bara för att jag är äldst så kommer jag inte att bli den här äldre kollegan som man kommer till och gnäller. Jag förstår att man kan ha det behovet, men jag har inte det själv. Och jag kommer nog snarare att bli den här kollegan som gillar konfrontation. Du, kan du någonting om drömmar? Vadå, vad de betyder och sådär? Ja, alltså jag har skitkonstig dröm och den bara återkommer hela tiden. Pratar du om din speciella dröm nu igen? Ja, men jag har inte berättat den för Petra. Nej, hon har inte berättat den för Petra. Mm. Men nu ska du berätta den för Petra. Ja, yeah. Så jag går. Okej, jag kommer in på en gårdsplan. Massor med grus och skit. Och där sitter ett gäng med människor. Typ i en ring eller och de bjuder in mig. Liksom där, välkommen, sitt. Så jag kommer dit, sätter mig ner. Och sen försöker jag berätta någonting för dem. Men det är så här, det är så himla svårt att få ur sig orden. Du vet, du blir bara så här. Ja.
Och sen medan vi sitter där så kommer en fucking jävla grå kanin så här, och hoppar upp liksom på min rygg och bara börjar jucka. Alltså du vet riktigt så här jucka jäv och så här. Och jag liksom försöker på att undra den, men den bara liksom alltså den slutar inte, den bara fortgår liksom. Så jag reser mig upp för att liksom försöka skaka loss den eller du vet så här, men den håller liksom fast med frambenen och så här vägrar liksom släppa. Men till slut så får jag tag i liksom kaninen och bara sula ner den i marken och så tar jag upp den i huvudet och så tvekar jag några sekunder och sen så bryter jag av den nacken. Ja. Ja, nu vill jag veta vad Petra har att säga om den drömmen. De flesta de garvar ju bara och är såhär, du är allmänt sexuellt frustrerad, du har väl fått för lite eller något. Ja, vilka människor det finns du. Ja. Nej, men jag... Det kanske är tvärtom då. Det kanske har blivit för mycket av det goda och så vill du egentligen bara sitta ner och prata. Kanske det som är grejen. Hej, vi kan inte åka hem. Du är helt galen. Vi är i Mexiko. Det är jättelångt hem. Jag är jättefull. Är jag full? Du, jag har skrattat så himla mycket åt dig. Har du skrattat på ett bra sätt eller har du skrattat på ett dåligt sätt? Nej, det finns ett dåligt sätt. Har du skrattat för att jag var rolig eller har du skrattat för att jag var full eller har du skrattat för att jag... Du har varit full, du har haft kul, du har varit Don Pedro. Du ser så jäkla läcker ut i mustaschen och även om den är på annan nu och den där ponchon. Men vilken som du... Varför har vi inte sex när vi är nyktra? Vi gör det nästan aldrig när vi är nyktra. Varför gör vi inte det? Nu, jag vet inte. Är det så? För det står det jättebak och fram. Ja, det kan både vara bak och fram skulle jag kunna säga. Men jag tänker inte göra det för att jag slår mig inte. Jag vet inte. Jag tror inte klockan lite för mycket för att svara på den frågan just nu. Ja, nu flyr du. Var är mustaschen? Den är här någonstans. Det är inget klister kvar på den. Nej. Det är konstigt. Jag tror att det är du som måste vara full. Det här är hennes ansiktsuttryck. Till 99% av tiden. Så jävla bister. Hon ser fan ut som typ den enda statyn i Rom som man inte vill ta kort på. Och jag försöker anstränga mig. Jag försöker fan göra det. För att hitta på roliga grejer. Men ingenting är kul. Ingenting som jag kommer på. Inget sånt är kul. Och vet du hur jävla sjukt knarkberoende jag är av att den här människan ska må bra och vara glad. Helt sinnessjukt. Jag är helt jävla övertygad om ibland att hon har träffat någon annan. Lägg av. Det vore ju för jävligt om man inte har någon som kan få en att skratta. Vem fan går genom livet och garvar hela tiden? Det är väl inte normalt? Ja, jag tycker fan att det är ens skyldighet att försöka i alla fall. Det är som du sa om Python. Du tittar på Python fortfarande, tycker det är det roligaste du vet. Men du skrattar inte högt längre. Nej, jag vet. Jag gillar det. Tillsammans. Men ni har aldrig varit så jävla gulliga. Nej, vad fan har pratat om gulliga? Jag har inte pratat om...
Simon. Va? Han pratar om gulliga. Jag vet inte fan vad han har fått det. Nej, jag... Men jag har alltid varit jävligt imponerad av ditt självförtroende. Och humör. Okej. Okay. Här nu är Simon besviken på mig också. Kan du hålla det här? Det är bestumt, va? Vad blev det då? Ja gud, det är ju massor. Det är ju värsta arm. Kolla! Ja men du, det var snitt. Jag håller på att bli en sån här övervakande pojkvän. Sån här man läser om i tidningarna. Sån håller jag på att bli. Vet du hur illa det är? Jag kan hennes lösenord på Facebook. Jag har tjuvkollat i hennes mobil. Kolla vad som finns i hennes jävla adressbok. Kolla upp nummer som det inte finns någon namn till som hon har ringt. Jag vill fan inte ens prata om det här, men jag kan uppenbarligen inte låta bli. För man vill inte hamna där jag är nu. Man vill fan inte vara en 40-årig, fet, vit man med dåligt självförtroende och kontrollbehov. För alla människor hatar såna. Hur fan vet man att man inte kommer bli en sån här svart, sjuk, våldsam pojkvän? Hur fan vet man att man inte kan bli det? Nu får du fan säga något roligt. Säg något roligt eller skratta nu. Så låtsas vi att det här bara var ett stort jävla skämt. Kom du på det här ikväll eller? Nej. Varför har du inte sagt någonting tidigare? Jag vet inte. Nej, när skulle jag ha sagt det? Nej, vad gör du? Men jag ska städa. Nej, du ska inte städa. Jo, men alltså. Tack. Jo men mitt smuts är här så vi har smuts, jag har smutsat här. Du gör ingenting. Ska jag städa undan mitt smuts? Oj. Men jag tar det här. Nej men alltså jag ska städa. Nej men alltså vi ska hjälpas åt, jag hjälper åt nu vet du. Ja, det är inte så mycket hjälp Maria. Om hon nu skulle ha träffat någon annan. Vad skulle du göra? Jag kommer känna sorg. Och gråta. Massa gråt. Som en mogen, fredlig man. Eller hur? Som blues. Inga aggressioner. Som blues. Hell yeah, som blues. Inte fan Whitesnake. Vad hette det där stället? Det där med killarna, baren, snyggingarna. Jag tror det var grönt på toaletten. Söder. Medis. Alltså fy fan vad du är full. Kan man inte säga att jag tar hand om dig nu? Mm? Jo, man kan fan säga att du tar hand om mig. Det gör du. Men det vill att jag ska glömma det här imorgon eller? Ja, om det går ska jag glömma det här till imorgon. Om det går. Jag vill också kramas. Har du inte tvättat händerna? Nej, det är fel. Ja. Just det då. Nu titta. Jag tycker vi gör så här. Vi köper lite kebab. Och vi drar hem till mig och zappar lite zombies istället. Det låter bra. Låter det som en plan? Det låter jävligt bra. Jag måste ha mina presenter. Bibi. Hallå? Har du några fler granatäpplen eller? Alltså jag håller med, de är fan goda. Hur är det? Alltså, vad betyder det här? Det är ju inte ens en punkt. Vad menar du med det? Liksom? Nej, men du, om du scrollar ner här, kolla. Ja, men vad betyder det då? Ja. Puss. Brukar väl betyda puss, typ. Tjena. Hörru, har du varit fast där? Mm. Hörru, kolla då. Det är ju för din skull, vad fan. Men vad fan håller du på med? Vi ska ju dra till Medis. Kom igen nu. Det är du som har kört med. Hallå.
Felicia! Vad fan? Gråter du? Nej, det gör jag inte. Det är bara... det är jävligt roligt och sen så... Så blir jag deprimerad när så jävla zombisarna äter på mig. Så du gråter du? Men är det fel eller? Nej. Det är inte fel. Det är nog tequila. Simon! Nej, fan, han är död. Tequilan och punchen död av honom. Vad fan är klockan? En kvart i elva. Kvart i elva? Nej. Och vi som var så bra på det här. Vad gör du? Jag kommer snarka som en galning. Alltså, jag känner det redan. Vad är det här för något? Ja, det är den. Men funkar den överhuvudtaget? Helt okej i alla fall. Har det varit bra? Har du haft det kul? Mm, det var bra. Det var kul. De är unga. Fortfarande? Ja. Och du då? Hur var det med Anders? Han mår bra. Ja. Du? Ja. Får jag bara fråga en sak? Vad menar du? Ja, jo, men varsågod. Det kan du få göra. Hur ser du på mig? Vad menar du med det? Vadå hur jag ser på dig? Hur ser du mig? Jag kan säga att den tjej som jag blev kär i, som struttar runt i våran lägenhet helt naken och såg så himla nöjd och belåten ut. Hon såg aldrig så nöjd och belåten ut med klänna på någon anledning. Så. Fast jag snackar en massa skit nu för att det var länge sedan jag såg den tjejen. Om jag ser någon nu så är det någon som är otroligt missnöjd. Jag är helt övertygad om att den stora anledningen till missnöjet, det är jag. Jag vet inte vad jag har fått därifrån. Eller också så kan jag inga... Jag kanske inte ser något. Jag vet inte. Jag kanske inte ser något. Jag kan inte den här leken. Sorry, jag kan inte göra det. Jag ser...
So here we